Ja, det absolut enklaste som har varit aktuellt det är ju de här då där med utgångspunkt att det har varit en förgasarmotor eller en traditionell dieselmotor med insprutningspump. Så har de ju fått gått på fullt varvtal och vid fullt varvtal så får de ju inte gå över 30 km i timmen. Och då har man ju fått begränsa på något vis då i utväxlingen där. Det här medför ju då att man oftast har fått satt, man spärrar ju växlar. Så att det kanske är ettan och tvåan som har varit aktuell. Men det har ju oftast inte ruckit utan man måste även då ha en extra växellåda. Därför att på motorns maxvarvtal så tar man det då, till 2/3 av det så får man inte gå mer än 10 km i timmen. Och det går på lägsta växel. Och det fungerar ju inte på vanliga ettan för de går för fort där. Då måste man ha en extra växellåda. Och då har man ju kunnat haft ettan och tvåans växel och kanske trean ibland. Och då klarar de det här med 30 km i timmen. Men då är det på fullt varvtal. Nästa steg det är ju som har kommit på senare tid. Det är det att då är ju förgasarmotorerna inte lika vanliga om man pratar bensindrivna utan då är det ju insprutningsmotorer och då finns det ju lite annan teknik att gå tillväga. Och på senare tid så har det ju utvecklats att man spärrar dem för att gå för fort med en elektronisk spärrning. Man kan till exempel använda signaler från ABS-systemet eller man sätter på induktiva givare på utgående axel alltså då ifrån växellådan och då begränsar så att man har en givare som känner av att nu börjar det att nå 30 km i timmen då klipper han av motorn så att inte han levererar någon mer effekt eller kanske rent av börjar hacka och så då. Det medför ju att då kan man ju också köra på en högre växel och på ett lägre motorvarvtal och därigenom då kanske få ner bränsleförbrukningen radikalt. Kollar man i Transportstyrelsens regler för A-traktorer så står det under konstruktiv hastighet. A-traktor ska vara så ombyggd att dess högsta konstruktiva hastighet uppgår till högst 30 km i timmen på horisontellväg. Ombyggnaden ska vara så konstruerad och utfört att endast med stor svårighet går att öka A-traktorns högsta konstruktiva hastighet. A-traktorns hastighet på lägsta växeln ska vara högst 10 km i timmen vid 2/3 av ursprungsmotorns maximala varvtal. Och det där finns ju inte egentligen något riktigt krav från Transportstyrelsen ställt vad man har definierat med stor svårighet. Men det innebär ju det att när det gäller elektronisk spärrning så de kablar som är kopplade och förknippade med som möjliggör den här spärrningen. De ska vara inskyddade så att man inte med ett enkelt handgrepp kan gå dit med en avbitare, klippa av en kabel och så går fordonet över 30 km i timmen. I så fall det är sådana kablar då ska de vara dragna i rör eller några säkrare slangar och så vidare och att kontaktdon mellan motorns styrsystem och de här påmonterade utrustningen här på något vis ska vara förseglade så att man inte enkelt kan byta ut den här eller dra ur en kontakt och så vidare. Ska det även sitta så att polisen kan kolla att det är plomberat? Ja, man säger plomberat. Det kan ju vara så att det här styrdonet man sitter dit då, att det är en slags kåpa man har satt dit. Och man har dragit fast den med såna här skruvar som går av när man har dragit till dem. Då står ju det i fordonsregistret hur det är gjort. Och polisen vill ju förstås se där att ja, är han som han är godkänd i det utförande eller har man satt dit någonting för att manipulera det här. Har man inte ändrat det och de kan konstatera det, ja då är det ju inga problem. Men ser man att man har brytit upp det där och kanske dragit dit extra ledningar för att ha någon knapp gömd någonstans, ja då har man problem. Men det ska vara synligt så att polisen kan kolla det vid en kontroll? Ja, de ska ju kunna se att det som är godkänt utförande så ska de ju också vara. I
vad ska man säga, i extremfall då kan det ju vara så att polisen de förelägger om registreringsbesiktning. De kanske tar in fordonet för att titta lite djupare på det. Och så återkopplar de och tar kontakten med den besiktningsstation som har godkänt fordonet för att jämföra hur ser fordonet ut nu och hur var det såg ut när det var godkänt. Man kanske har en bil som har en hög och en låg växel från början. Det är ju ofta då såna här SUV-bilar eller Nissan King Cab brukar man ju säga, det segmentet då, pickupar och såna där saker. De har ju en låg växel. Den kan man ju använda och då med att också då byta till en mindre hjuldimension så kan man klara det här kravet om max 10 km i timmen på motorns varvtal, ja, 2/3 av maxvarvtalet den vägen. Så då kanske man klarar sig med en elektronisk spärrning som begränsar då 30 km i timmen. Eller också att man bara spärrar av några växlar på ordinarie växellådan och han får gå på fulla varv och då klara 30 km i timmen. Och det är ju såna här bilar som finns att få tag på. De kostar rätt mycket pengar kanske i sitt ursprungsutförande. Det kan ju vara till exempel någon har byggt på Porsche Cayenne. Eller det kan vara någon Range Rover eller sånt där. Då har det utvecklats så att de är ju fyrhjulsdriven. De behöver alltså inte ha ett barlastflak. Men då måste man ändå göra om dem på något vis så att de inte längre medger någon förmåga för att lasta i. Eller att man ska heller inte kunna åka mer än en passagerare i dem. Och där har vi i ett antal, vi har ju sen förut krävt att man ska kapa ner en sån bil. Där har ju Transportstyrelsen i en hel del överklagningsärenden visat att nej, man anser att det kan vara tillräckligt att man gör en inre förstängning som man säger. Det innebär att man bygger en varaktig låda som ersätter det utrymme som har varit baksätet. Så att om dörren är öppningsbar så kan man inte kliva in och sätta sig bak där. Likadant om det är en kombiversion så går det inte att komma in i bagageutrymme och lasta in tältpackning och allt vad det skulle kunna vara, utan det är också spärrat av den här byggda lådan som man har gjort då, som är varaktigt fastsatt så att det inte man lätt kan ta ut den, utan den ska vara rejält skruvad och så. Det får medge då så att man förstås kan komma åt och byta glödlampor för baklykter och komma åt reservhjul och så, det måste man ju ha. Men får man bygga en gigantisk stereoanläggning där också? Eller? Ja, men absolut, det är ju populärt. Den där lådan, det är ju... En baslåda? Det är en baslåda det. Absolut. Mm. Men du ska inte kunna sitta där, det är det som är grejen? Nej, det är det som är grejen. Den ska vara begränsad så att man inte kan komma åt och sitta bak där eller lasta gods, så att det heter då. För det ska vara en underordnad betydelse. Den ska vara ett dragfordon, så att den ska ha dragkrok och kunna dra. Mm.